Förberedelsen för galoppfattningen är också att man har framåtbjudning i hästen, har en bra takt och en bra balans. Då är det väldigt lätt att göra en galoppfattning. Viktigt är att man kan ändra sin vikt i sadeln, föra fram den inre skänken något och den yttre skänken lite bak och ge hästen fattningshjälpen i så bra läge som möjligt. Man får känna in takten, balansen, så att man ger hjälpen precis när det är lätt för hästen att fatta galopp. Och galoppen är också till för att få hästen stark i kroppen. Och sen är det roligt att galoppera. Och trav, takten, bjudningen, fattningen. Och trav. Så håller man lite. Så ja. Fattningen. Rätt så.